än någonsin och dessutom är tävlingen den dyraste någonsin. Hela det här arrangemanget har Ryssland lagt ut över 340 miljoner kronor på. Då undrar man bara, vet ryska folket om det här? Ja, verkligen. Då vill jag också påpeka att det behöver inte kosta 340 miljoner utan 80 hade räckt utmärkt det också. Och den summan hjälper dessutom EBU till att täcka. Men Ryssland ville så att säga spänna musklerna. Ja. Nu alla luftgitarrälskare så ska Makedonien bjuda på två rocktvillingar. Den ena sjunger och den andra spelar gitarr lite bakom sådär. Och nu tror jag att många kommer sitta och sakna hit. Ja, melodi nummer 13, Makedonien med Nesto, Stoke och Stane. Si ti bi nemal za koga, ljubovna pesna da napišam. Da ne si ti bi nemal sa što, pred luđe to da se pohvalam. Da ne si ti ni usnive, nasmevka nema da gi pokrije. Ako tvoj odglas ne me razbudi, cel den traže. Jag kan försäkra alla hemma att jag klockade faktiskt den här låten, men var bara 3 minuter.